tycker illa av Andreas, så jag talar otydligare och därför så ställer jag mig upp. Först har jag rört till när jag läste det här, därför att jag har läst om det här japanska, när jag läste om hur de här stackars slavarna i Japan, alltså de hinner ju inte åka hem, utan de lever i det här, på det här sättet, tänker jag, vilken fasa, så att inte kunna att vara så bunden till arbetsplatsen, men så att man inte hinner. Men i er tappning, jag måste säga att jag tycker att det var en väldigt bra dragning, och jag tycker det är en fantastisk idé. Den bygger på, tycker jag, en väldigt, som ni presenterade, alltså hela den här människosynen tycker jag är djupt sympatisk. Alltså, jag har någon slags nästan ångest inför att socialtjänsten i dess vanliga tappning, alltså överhuvudtaget, oavsett nästan vilket område som man jobbar på, så kan man alltså antingen när det är som bäst inkludera människor, och när det är som värst så fungerar socialtjänsten exkluderande. Och det här är den gruppen i vårt samhälle som jag tror är den mest exkluderade. Och det är fantastiskt att vi erbjuder ett dialektiskt alternativ, en införlivning av de här människorna, och genom att inte ställa upp en massa trappsteg och så vidare. Kom. Sen är det klart att det jag tänker på, kan det finnas också exkluderingsmekanismer i det här? Kan man göra bort sig och inte få komma nästa gång och sådana saker? Sen kan jag tänka mig också att det här är så attraktivt att man måste exkludera sådana saker. Jag kan tänka mig studenter som har suttit på en glad skiva och så vidare. Ja, men det här är ju praktikaliteten bara, faktiskt. Jag tror, precis som Björn säger, att det här är, tror jag, en idé som också ekonomiskt väldigt snabbt skulle löna sig. Risken där kan vara att det här blir en privat business också, alltså, så att det. Men om det nu är en risk, alltså, det jag skulle vilja säga också då en sak som ni inte tog upp i den här föredragningen är det här med utvärderingen. Jag anmälde mig omedelbart som utvärderare. Det var jättespännande verkligen. Spännande därför att jag tror att det här skulle faktiskt vara det är bra verksamhet i sig, men jag tror också att det skulle kunna ha en modellfunktion faktiskt. Att det skulle kunna vara en väldigt, väldigt, väldigt ett genombrott för ett nytt sätt att tänka. För om det är någonting som är nästan ångestfullt, så är det denna hemlöshet där man gör räkningar och räkningar, och sen så är det nästan alltid betalt, går upp och ner. Alltså, men det är hittills ett praktiskt taget olösligt problem. Och olösligt tror jag därför man har tänkt fel. Precis det som du var inne på, man har ofta är de här övernattningsmöjligheterna som in i helvete påbras, nästan ibland kan en port åtminstone på sommartid vara ett föredrag, alltså. Och det här skulle kunna som sagt vara ett verkligt genombrott. Jag tycker att det här är ett projekt som jag hoppas faktiskt att det förverkligas, alltså. Det skulle vara jättefint. Vilken det heter kors i taket för hela den här kursen, alltså. Gratulerar. Tack, Bengt.